17. En rätt linje genom punkterna negativ 1 och 2, 2b och a negativ 8 har riktningskoefficient 5. Riktningskoefficient, som vi har sagt, det är k-värde, det är lutning och det är 5. Så ska vi titta om och har samma formell som jag har skrivit här nu då. Ska vi börja med a kanske? Det är naturligt att börja med a. Så vi har 5 är lika med. Så. Kan använda den och den. Så börjar med negativ 8 då. Negativ 8. Negativ 8. Minus 2. Sen vi har a minus negativ 1. Då har vi 5 är lika med negativ 10 och sen a plus 1. Sen vi skulle ha parentes där därför att det är nämnaren till hela den här termen, så vi tar parentes så att vi kan flytta dem och multiplicera också den här a plus 1 också. Det är den här 1. Utan parentesen, ni kan inte göra den som jag har nyss gjort. Så multiplicerar vi en 5, så vi har 5a plus 5 är lika med negativ 10. Är lika med där. Minus 5 där. Minus 5. Här vi här uppe då. Negativ 5a. 5a är lika med negativ 15. Och sen dividerat med 5. Dividerat med 5. Så a är lika med negativ 3. Är vi klara med a? Vi ska titta på b nu då. Så det är fortfarande 5. Ska ta en annan penna. Är lika med. Kan börja med b. Så b minus 2. Dividerat med 2 minus negativ 1. Så är det 5 är lika med b minus 2 fortfarande. Och då har jag 3. Eller negativ. Negativ är positiv. Multiplicera med 3. Multiplicera med 3. Så har jag 15 på ena sida. Sen den här blir 1. B minus 2. Plus 2. Plus 2. Så b är lika med 17. Där är klart med det också.